väldigt viktigt. Miljövänliga transporter är för lejonet och björnen en självklarhet. Vi tänker så genomgående i vår verksamhet. Det är jätteviktigt för oss. Vi jobbar ju med ett hälsosamt företag, Love Smoothie, och för oss är det viktigt att veta att leverantören tänker på vilket bränsle man använder, att de har gått utbildningar när de kör och ja, att de lär sig gasa på rätt sätt helt enkelt. Så det är viktigt. Ja, men absolut, så är det jätteviktigt att ha miljövänliga transporter. Speciellt när vi är ett väldigt stort företag som levererar ut väldigt mycket mat till många olika enheter. Så att det absolut är en viktig del i vår vardag. Det är ju jätteviktigt och det är ju därför vi också har valt er. För att kunna ha en transportväg utan massa ombyten. Det är oerhört viktigt. Allt vi kan göra för att påverka miljön mindre är ju viktigt för oss, alla samtliga företag.